Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antar har sett på titeln så är det dags för AIK mot SM-guld. Och i dagens matchepisod så ska vi alltså möta Brommapojkarna borta på Grimsta i Vällingby, tror jag det är. Och ja, som är en match vi bara ska vinna, för vi ligger i toppen, de ligger i botten. Så det här ska vi bara vinna helt enkelt. Och jag vet inte riktigt vad jag ska ta. 2-0 eller 3-0, hittar mitt beslut nere i beskrivningen helt enkelt. Där ni hittar också resten som har skrivit där och sådär. Men pappa tror jag också tar 3-0. Jag får se om jag tar 2-0 eller 3-0 som sagt. Men som sagt, det här är en match vi ska vinna. Och det tror jag också vi kommer göra med 2-0 eller 3-0. Gud vad jag tjatar om det där. Och vad ska jag mer säga liksom, jag kommer inte gå på den här matchen, vilket ni antagligen förstår, för matchen börjar med en halvtimme. Och jag vill gå på den här matchen, men jag har liksom ingen att gå med. Så om ni känner att ja, det kanske inte är någon mer borta match på något nära ställe, men om någon av er skulle vilja gå med mig på match eller något, typ mot BP eller såna här grejer, typ på Friends eller något, så får ni gärna kommentera det och se om det är något alternativ. Skulle kanske vara kul. Sen får den personen jag möter upp köra att subs en tippning helt enkelt. Ni får skriva helt enkelt vad ni tycker om det och så här. Men jag har liksom ingen kompis som är villiga att gå på matcherna på bortaplan liksom så. Om någon skulle vilja, så skriv det i kommentarerna. Men ja, jag ska inte gå på den här matchen i alla fall. Jag ska se den hemma hos min pappas kompis. Yes. Jag ser den hos min pappas kompis, vilket gör att jag inte kommer filma. Så jag kommer filma nu innan matchen och sen efter matchen. Jag kommer inte filma halvtid, kanske skriver något eller snackar i spelar in när jag kommer hem sen vad jag tyckte om första halvlek när det är halvtid för videon. Och ni fattar liksom, vi får se vad jag gör med videon och sådär helt enkelt. Och som ni vet så är den här kanalen fram tills idag helt enkelt. Idag är sista dagen jag lägger upp på den här. Vi har kört varje dag nu i 2,5 vecka, vilket var otroligt skoj att få feedback varje dag, få kommentarer. Det är liksom otroligt kul att se. Och igår lade jag upp AIK karriärläge säsong 2, och den fick otroligt bra respons. Många har skrivit spelare och sådär. Så jag är otroligt tacksam över detta. Och det här, varför jag gjorde den här lägga upp dagligen nu, var för att jag ville se vad ni vill se på kanalen. Och det jag har märkt är den här serien och sen typ FIFA och Q&A's. Det var de som gick bäst. Resten har pest eller kolera och alla andra videos jag har gjort, de har inte fått lika bra respons. Så nu vet jag lite mer vad ni tycker och sådär. Så det var mest därför jag gjorde den här, plus att det liksom var sommarlov och börjar gymnasiet imorgon, vilket är, jag är otroligt nervös, men jag tror det kommer gå bra liksom. Så det kommer komma FIFA, AIK och karriärläge nu, sen kommer det komma den här serien. Och efter det kommer det komma jävligt mycket FIFA, sen kommer det komma FIFA nu när FIFA släpps. Kommer försöka göra en FIFA-turnering som vi har gjort 2 år i rad nu och sådär. Så det kommer bli otroligt nice, tror jag. Och kanalen kommer bara att ja, jag kommer försöka lägga upp varannan dag, förhoppningsvis, om det går som jag vill och sådär. Så varannan dag eller var tredje dag, vi får se. Men varannan dag ska jag försöka nu första tiden i skolan. Jag tror inte det kommer vara så mycket prov och grejer då, men vi får se helt enkelt hur det blir. Men ja, nog tjatat om det helt enkelt. Men startelvan har också kommit. Där har vi Oskar Linnér i mål. Vi har Jansson, Milosevic och Pertan på backen. Sen mittfältet har vi Daniel Sundgren ute på högen, tror jag. Sen har vi mitten med gamla vanliga Olsson, Larsson och Addo. Och sen hade vi Rashidi, ni ser också startelvan bredvid mig här nu. Så sen hade vi Rashidi och sen Goitom och Elinossi på topp. Och jag säger nog 3-0, för jag tror vi kommer ju lyckas göra ett tidigt mål nu och sådär. Så jag kommer säga Goitom, Elinossi känns inte som han kommer ge mål, men jag vet det Fabian. Vi säger Goitom, Elinossi, sen kommer Stefanelli in. Och eller det beror på, om vi gör ett tidigt mål kanske vi inte vill lägga upp en anfallare i andra halvlek och liksom så. Men det känns bara skönt att ha Stefanelli. Man får 2 poäng då om han gör mål också, kommer in och gör mål liksom. Så ja, jag kommer nog säga Goitom, Stefanelli, sen tror jag inte Tarik gör mål. Så jag säger Larsson gör mål. Han har inte fått något frisparksläge än, men jag tror han kommer få det här, för att backlinjen i BP är inte världens bästa. Och jag tror hon kommer göra bort sig, och sen kommer vi på någon farlig kontring. Vi får en bra jävla frisparksläge och Larsson trycker upp den i krysset helt enkelt. Så jag tror Larsson, Stefanelli kommer in och Henok 3-0. Sen får ni se vad alla andra tippade ner i beskrivningen helt enkelt. Så får jag tacka ni kollar på det här introt, så hörs vi i halvtid eller när jag kommer hem från pappas kompis helt enkelt. Så tack för att ni kollar på det här introt. Varför måste jag tacka för det? Ah, ja, nog är jag om bullshit här. Nu hörs vi senare. Yes. Vi vann i alla fall med 2-0 och gör ett sent mål i första halvlek. Och sen får vi in ett 2-0 mål ganska, jag tror det var i 60 minuter någon gång. Henok Goitom och otroligt fin boll från Olsson, som var riktigt jävla bra i den här matchen. Och hela laget var det egentligen, jag tyckte inte in. Mycket saliv i munnen, du vet.
Jag tyckte inte det var någon i laget som riktigt var dålig. Jag tycker alla var bra. Om man ska säga så här, vem som var sämst, så jag hyllar först tre stycken som jag tyckte var otroligt bra, vilket var Henok. Två mål, en jävligt svår en svår nick nickar han in. Sen, ja, inte jättesvårt efter den där jättefina bollen från Olsson. Men fortfarande, det är, ja, vad ska man säga liksom. Olssons pass där är jättebra. Till och med jag skulle typ sätta den där. Men fortfarande skickligt att han gör det på ett så försiktigt och säkert sätt som han gör. Och gör 2-0 helt enkelt. Sen tycker jag väl Olsson gör en otroligt fin assist. Är det svårt den där sista tredje personen? För jag tycker Sundgren gör en assist, gör jävligt bra matchen igenom. Pärtan gör inga fel. Samma sak med Ado, Milosevic. Så jag tycker alla är bra egentligen. Men man får väl säga Pärtan, för jag tycker inte han gör inget fel liksom. När bollen, de vill lägga en överboll liksom, han tar den direkt liksom. Så det är inget snack om saken att Pärtan är en spelare som många lag vill ha, kan jag säga. Det säger väl ändå Henok, Olsson och Pärtan för att säga tre på varje position helt enkelt. Annars skulle jag väl säga Ado typ, som gör en jävligt bra matchen och sådär. Men jag tycker att det ser otroligt bra ut nu. Vi leder allsvenskan med 5 poäng, dock en match mer spelad än Bayern som har Örebro hemma imorgon. Och imorgon börjar också gymnasiet, men nu tänker vi inte på det. Nu tänker vi på den matchen istället. Och om Bayern förlorar, det skulle vara så otroligt kul, för då 12 matcher kvar, leder allsvenskan med 5 poäng. Det är otroligt viktigt och otroligt skoj. Sen så har vi ju Östersund där bakom oss lite, och de skulle också vara trevliga att tappa poäng. De ligger på tredje plats nu. Jag tror de åkte ner till fjärde nu när Norrköping vann på ett väldigt fult mål, om jag ska vara ärlig. Men i alla fall, Östersund har Göteborg borta, som Göteborg som inte är alls bra just nu. De är otroligt dåliga, jag har aldrig sett dem så här dåliga, om jag ska vara helt ärlig. Och jag vet inte vad mer jag ska säga. De är otroligt dåliga och kan lika gärna åka ut allsvenskan år, eller till och med hamna på det här kvalgrejen, men då tror jag de klarar sig liksom. Men ni fattar, det skulle vara roligt om de fortfarande är där i botten, men det skulle vara bra om Sesund tappar lite nu. Dock tror jag de gör det nu när de tappar Godos. Förmodligen har de skrivit på, men det är lite strul där typ, så jag tror det kommer vara jobbigt nu för Sesund nu när Godos lämnar, eller hur han nu gör. Så jag tror det kommer vara jävligt tufft för dem, och då kommer de tappa. Men det skulle vara kul om de gör det nu också, och kanske det blir 1-1, eller ja, rättare sagt kryss borta mot Göteborg enkelt. Och sen så var det några fler matcher idag, vilket var Djurgården som hade Kalmar på hemmaplan. Och jag vet att det är fult att skratta, men Djurgården just nu alltså, 2 matcher har de släppt in 7 mål, och det är mot Häcken borta och Kalmar hemma, vilket jag tycker är ganska sjukt. Jag tycker inte, jag satte Djurgården på en tippningsplacering på tredje plats, absolut inte omöjligt, men jag tror absolut inte de hamnar på den nivån de var på förra säsongen. Jag tror de har tappat otroligt mycket just nu, och jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker de har jag vet inte vad som händer med dem riktigt. 5-0 borta mot Häcken. Klart Häcken är ett bra motstånd, och när de är bra så är de riktigt bra och kan skapa mycket mål, men 5-0 är fortfarande för dåligt för ett lag som Djurgården. Så tredje plats tror jag kommer bli tufft för Djurgården nu. Jag tror det står mellan AIK, Bayern och Norrköping, de där tredje platserna. Sen tror jag inte Östersund har någon chans, de kommer tappa som sagt. Och sen vilka är mer där bakom? Det är ju typ Kalmar som börjar komma igång nu. Malmö såklart har vi. Såklart Malmö har vi. Men de kommer inte tappa någon poäng tror jag framöver. Kanske hemma mot där borta mot AIK nu. Men jag tror att Bayern. Jag tror att Malmö kommer gå rent resten av säsongen nu, och deras trupp just nu är helt sjuk. Men de kanske tappar någon poäng här och där, men jag tror inte att de kommer inte att lyckas gå om AIK eller något annat lag i toppen helt enkelt. För att om vi säger att Malmö skulle prestera nu jävligt bra, vilket de kommer göra fast att AIK tappar, så tror jag redan att Bayern har tagit ett sånt stort steg. Så de kommer inte, Malmö kommer inte kunna vinna SM-guld i år. Såklart om Bayern, AIK och Norrköping tappar, så är det klart att de har stor jävla chans. Men ni fattar att de är poäng helt enkelt, de är för långt bak. Men ja, jag tycker det här är lite kul att jag går in lite mer på andra lag. Jag vet inte vad ni känner om det, men jag vet också att det är många som inte håller på AIK på min kanal här, vilket jag uppskattar, för det är mest en AIK-relaterad kanal, eller vad man ska säga. Jag lägger upp AIK-karriär, jag lägger upp AIK om SM-guld, jag snackar mycket om AIK och såna här grejer. Så det är mycket AIK på den här kanalen, vilket jag vet att jag som Kalmar-supporter till exempel inte skulle tycka om, men ni fattar. Så kommentera om ni vill att jag ska gå in lite här efter matcherna helt enkelt. Vad jag tyckte om matcherna kommer jag alltid snacka om, och sådär, och sen vad jag tycker om andra lag och resterande matcher från dagens, eller omgångarna från de här, från omgång 18. Fan vad svårt det är att prata ibland alltså.
Så kommentera det om ni vill att jag ska snacka lite mer om de andra lagen i Allsvenskan helt enkelt. Så får ni gärna kommentera det, eller om ni vill att jag ska göra en slags, en separat video där jag snackar lag för lag liksom lite mer detaljerat vad jag tycker om deras säsong och så här. Men vad sa jag? Jag snackade lite om matchen. Jag tycker att vi kan snacka lite kort om matchen. Jag tycker att vi börjar otroligt bra första 10 minuterna. De har ingenting, de har ingen boll. BP, alltså de har ingenting, och vi har matchen där vi vill ha den. Vi får inte in någon boll, vi har någon farlig chans eller någon som försöker klacka bra bak till Rashidi. Misslyckas med det, det är det enda vi har. Sen hade vi två chanser. De slarvar i backlinjen och Olsson får en jävligt bra boll. Elinossi tyvärr passar lite för sent, så Olsson inte får den här farten, fartavslutet han ville ha, så vilket är väldigt synd. Men fortfarande vi hade de två chanserna. Och sen, eller de två, jag sa bara en nu. Sen hade vi också Goitom och Olssons spel där. När Goitom passar Olsson, Goitom löper djupled och sen kommer Olssons pass där. Så vi hade tre farliga chanser i första halvlek. Och sen gör vi ett sent mål efter ett fint inlägg från Sundgren och en otroligt fin nick från Goitom faktiskt. Otroligt fin, fan vad fin det var. Och sen i andra halvlek kommer vi ut som vi ska. Och Olssons pass, alltså det, ni som inte har sett den, alltså jag vet inte vad jag ska säga, alltså det är läcker. Det är en läcker bit där. Så vi gör ett väldigt fint mål och sådär. Men vad ska jag mer säga? Jag tycker 2-0 inte är det resultatet vi ska ha med oss från den här matchen. Jag tycker vi ska, speciellt Norling borde tänka lite mer på byterna. Jag tycker han väntar alldeles för länge med det. Han tvingas till ett byte när Sundgren blir skadad. Då tar han in Lindqvist, byter plats på Rashid i Lindqvist där. Och sen lägger han in Avdic mot Elinossi som kanske var lite trött. Och just det, jag glömde säga vilken spelare jag tyckte var sämst. Och det var just Elinossi, för jag tycker inte han var med i spelet överhuvudtaget. Gjorde inte så jättemycket, gjorde den där passen till Olsson, men det var fortfarande inte en bra pass. Men i alla fall, jag tycker vi ska göra ett tillbyte där när Stefanelli kommer in, som gjorde ett hattrick hemma mot BP. Jag tycker han är otroligt bra. Jag fattar inte varför vi håller in han så länge och inte låter han få spela. Och vi har liksom ingen rotation i laget. Vi kör med samma lag hela tiden. Och vi har en bra bänk, men vi använder inte, vilket är otroligt synd faktiskt. Så jag tycker väl att vi ska vinna mer än 2-0. Men jag tycker speciellt att vi ska slänga in Stefanelli. Jag tycker han är värdig. Han har gjort det jävligt bra när han väl är spelare, helt enkelt. Och är riktigt bra. Så Stefanelli borde ha kommit... Tycker jag borde kommit in. Och jag är nästan säker på att han skulle göra det jävligt bra och kanske springa igenom BP's backlinje och bara få en fin boll från Olsson till exempel och göra ett mål, så det blir 3-0 i den här matchen. Och som jag sa där i början, så stod det mellan 0-2 och 3-0. Och jag tar ju alltid fel val när det är 50-50. Så jag tog fel och farfar får alltså enda full pot, eller full pot fick han inte, men ni fattar, full resultat. Han fick resultatet 4 poäng, vilket gör att tabellen ser ut på följande vis som ni ser bredvid mig nu helt enkelt. Och jag leder alltså med 33 poäng, pappa är bakom med 32, farfar har 25, subsen har alltså, eftersom ni fick 3 idag, så har ni 20, Erik har 19 och Oscar har 12, om jag inte finns helt fel. Ni ser det bredvid mig nu som sagt. Så yes, tabellen ser bra ut för min del i alla fall. Så får bara att vi ses i nästa video. Som sagt, det kommer komma varannan dag nu. Förhoppningsvis så nästa video är uppe på tisdag, och det är förmodligen en karriärläge video vi får se, för ni har skrivit otroligt mycket spelare. Men nu har jag babblat på i 12 minuter snart, så den här videon är nog längre än vad den borde. Så jag får tacka för att kolla på den här videon, vi lägger upp varannan dag nu. Så yes, prenumerera på kanalen om ni som gör mig, så för mig så bra. Så hörs vi i nästa video. Så ha det bra allesammans, hejdå.